Uppsala. Välkomna på scenen! I will do this in English in respect for the our friend from the Anathe. So, what did you think of the Cosmic Competition? Great, 素晴らしい。ありがとうございました。Vad tycker du om det här arrangemanget? Tycker du att det blev så fantastiskt som vi tycker? Jag tycker att det var jättehäftigt. Och jag representerar ju en organisation som heter Världsklass. Och det här var verkligen Världsklass. Jättekul! Utan att dröja mer så vill vi nu kalla upp våra fem topprankade cosplayers för Cosplay SM Uppkom 2011. Välkomna upp på scenen! Har det varit spännande? Ja, oja. Verkligen. Det här är hur roligt som helst. Vad tycker du? Är det här världsklass? Ja, framförallt är det skönt att vi snart är över. Jag gissar att du känner samma sak lite för att du är lite förkyld. Du bär jättemycket kläder på dig, det är varmt ute, jag tänker att vad ska du göra efter det här, oavsett vad som händer? Fira, även om jag inte minner dig, jätteglad över att vara här. Vad har du något att tillägga på allt detta? Ja, jag är jämst att jag fattar inte riktigt än, det är så här när jag vaknar. Nåväl, vi har ingen trumvirvel, så om vi kan få en liksom långsam stegrande klappning så ska vi avslöja tredje plats. Tredje plats på Cosplay FM 2011. Fantastiskt, verkligen. Ja, det kanske inte behöver säga mer än så. Gå fram på scenen och ta din plats. Vad är det hon vinner? Det undrade någon där nere. Ja, hon får ett diplom och sen så får de tidningar från Cosplayen. Och sen så får vi även en summa på, vad det är, det första priset på 10 000 kronor. Summa på 3 000 kronor och trean får 1 000 kronor. Och på tal om priser, andra pristagaren, kan vi få en... Andra pris, Cosplay SM 2011, går till Lakshmi Nurten! Varsågod, gå fram och visa upp dig. Okej, nu är det lite spännande här tycker jag. Tycker ni att det är spännande? Hur spännande? Och för att höja spänningen så gör vi en extra långsam stegrande. Första pris. I denna fantastiska tävling. Jag kan ta ut på det här hur länge jag vill, men det är bara något att skriva. Går till